Fick med där. Vi tar det en gång till. En hungrig gädda passar på att hugga den fasthållna harren rakt i händerna. Såret tejpades och därefter släppte de inte fler harrar efter varandra på samma ställe. Jag trodde fan han bet av det. Han har plågat någon jävligt liv så det kanske var väl förtjänt. Fick du med där?